kort och gott. Summan av kardemumman är att vi försöker lösa det här. Det här gör vi till Rymdstyrelsen, och det är också ett samarbete mellan industrin och MDH. I det här fallet så är det mitt eget holdingbolag som är inblandat samtidigt. Och helst då predikterbart också. Så man har kanske någonstans mellan 500 och 2000 parallella beräkningsenheter då, som jobbar i samma minne, koherent. Och här är man bara i tidernas begynnelse utav utforskningen hur det här ska se ut. Dels rent för prestanda för spelindustrin, men framförallt också hur det ska se ut industriellt. Men det här är problemet. Vi bor i universum. Universum är ungefär 13,7 miljarder år stort. Och i detta universum så finns det stjärnor. Och stjärnor gillar att slänga ut skön värme. Man kan ligga och sola sig och bli bränd. Men den slänger också ut massa partiklar. Neutroner och protoner och alla möjliga saker. Och på jorden så lever vi bara tack vare att det finns ett magnetfält. Annars skulle vi vara döda för länge sedan. Det här magnetfältet gör då att vi har ett plasma runt omkring oss. Atmosfären högst upp i atmosfären, den slår sönder hela tiden så att man har lösa protoner och elektroner där uppe. Och det här ställer till lite problem som vi kommer till på andra sidan. Ni brukar se när de här protonerna kommer. Det brukar bli ett grönt sken när de springer in längs fältlinjerna här i norr och i söder. Och det är då vad vi kallar för norrsken. De är inträffade, jorden blir träffade av sådana stora partikelmoln som kommer från solen. Hur många av er har sett den här grafen förut? Några såg ett föredrag som jag hade för några dagar sedan. Men man började alltså redan på 1600-talet här borta att sota glas, och så tittade man på stjärnan, på solen. Så räknade man antalet mörka fläckar, för man tänkte det kan vara roligt att känna till. Och då upptäckte man tidigt att det var mycket aktivitet i början på 1600. Sen var det nästan ingen aktivitet alls i 50 år. Och sen gick det upp igen. Och det där minimumet, det föll samman med en händelse 1658. Karl den tionde. Det var på en enda föredrag som en har svarat rätt vad det var vi gjorde då. Så det är inte så många som verkar komma ihåg vår historia. Stora Bält frös till is och svenskarna gick över isen till Danmark och så spöade de en av de få gångerna som det spöat dem. Och så gick vi hem igen. Vi gick över isen på Stora Bält därför att det var kallt på jorden. Och det har sin förklaring i att vi träffades av väldigt lite energi från solen under den här perioden. Så temperaturen på jorden sjönk flera grader. Och jag har frågat mina kompisar på Rymdfysik, Institutet för Rymdfysik, hur det ser ut framåt. Det är alltid roligt att veta hur framtiden ser ut. Om ni vill spela på någonting så ska ni ringa till Betsson och fråga om de tar bett. För att det kommer en ny sån här minimipunkt. Forskarna tror att den kommer här borta om ungefär 50-60 år. Att den är cyklisk med ungefär 400 år, 500 år. De här partiklarna som brakar in i jorden då, de kommer med jättehöga hastigheter, vilket vi i fysiken kallar för elektronvolt. I det här fallet så är det miljarder elektronvolt då. De brakar in, så springer de rätt in i syremolekyler och kolmolekyler och kvävemolekyler som finns uppe i atmosfären. Och så blir det pingpong, dum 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 dum, studsar omkring. När de har studsat omkring mellan 3-7 gånger, då hoppar det neutroner ut. Det här är då snabba neutroner som kommer ut. Men neutronerna sprider sig överallt. Hela vägen ner till jordytan. Så när vi sitter här inne så är det ungefär 25 neutroner per sekund som springer igenom alla utav oss. Fast via tak och glas och allting.